Vi ska försöka få tag på Göran Engman. Han ska vara i huset någonstans och jag tror att han är inne på stora scenen och repeterar. Så häng på. Vi bygger om här i foajén så det är lite stökigt just nu. Nu ska vi se. Nu repeterar de djur som hatar människor så att vi får vara lite tysta med. Alla får vara med och se. Kom. Där har de på. Hej. Varje bäst. Förlåt om vi stör. Vi håller på med lite till kulturnatten och skulle behöva låna Göran Engman i 2, 3, 4 minuter. Ja, 2, 2,5. Är det möjligt? Ja, visst. Låt oss snabbt. Häng på Göran. Okej. Vi ses sen. Ha det bra. Tack ska ni ha. Här kommer allihop. Vi håller på, vi ska fråga lite om. Här kommer Josef, Lollo. Hej, säg hej till publiken. Hej Göran. Hej, hej. Bra jobbat. Nej, men det är så här, vi ska... Jag försöker samla det gamla gardet här på teatern som har varit här några år nu och att ha lite berättelser kring teatern sin tid här lite. Tänkte jag, kan vi gå upp till din loge? Ja visst, det kan vi göra nu. Vilken väg är närmast? Men vi kan ta här, och så hiss. Är det du och Björn Borg? Björn Borg. Varför är ni där? Därför att jag gjorde i Västervik, gjorde vi en show där jag sjöng massa Elvis och då så kom, det är faktiskt en anekdot, jag har förträngt det, men då kommer plötsligt krypande backstage, kommer krypande och rycker någon här på sidan, det var hans fru. Och jag visste ju att hon var där och tittade, för jag skojade med Kettil som var kapellmästare och sa att de är här och tittar på oss, det kan du glömma, sa Kettil. Och sen så kom hon och sa, förlåt men min man skulle gärna vilja prata med dig. varför ska Björn Borg prata med mig för? Då sa hon att han är ett stort fan. Och då så gick jag bort och då reste han sig upp och så kastade han sig om och så kramades vi och så tog vi det här kortet. Och så pratade vi den natten, jag får säga. Men då bubblade vi om allt möjligt mellan himmel och jord. När var det här? Ja, herregud, alltså det är, åren går, vet du, det är... 90-tal? Ja, 2000 är det i alla fall. Det är för jag vet, du syntes ju i rutan typ varje dag. Ja, ett tag. Ja, ett tag där. Ja. Var det han följde, eller? Skärgårdsdoktorn? Det gjorde han, men så hade han varit på konsert tidigare, för han gillade Elvis. Just det. Men sen är det, vi gjorde masken här som Per gjorde. Allting på masken är ju som på film. Alltså läpparna är inte mina, det är inklistrat. Och allting, det är bara ögonen som är mitt. Det är otroligt bra gjort. Och vi skulle ju haft den i Gustav III. Men den var för bra masken så den tog över. Så då blev det saker över. Då skulle vi ha en ny, det är faktiskt en anekdot härifrån, men... att då skulle vi ha en ny styrelseordförande här på teatern. Och då sa Stefan Böhm som var chef då att ja, kan man göra något kul? Ja, men jag kan ju bli ny ordförande för ingen hade sett honom. Så alla satt där nere vid stora scen, där skulle samlas. Och så skulle han presentera ny ordföranden. Så han fick stå där ute och jag kom in som ny ordförande i det här. Och det dallrar ju verkligen om det här va. Och jag hade gjort någon figur. Jag pratade, vi säger för att inte förstå att det var jag som pratade. Och så pratade jag så här hela tiden. Och sen blev det mer och mer kolerisk. Jag hade någon fusklapp som jag inte hittade. Och han skulle förklara att det var väldigt roligt att få vara här och så vidare. Så, men jag har försökt hitta min lapp. Jag förstår inte vad det blev. Och till slut fick jag göra så här. Jag tror jag blev tokig. Så slet jag av så här. Och då skrek de. Skrek de där nere. Och då kom Stefan Böfans. Nej förlåt, det är Göran Engman. Här kommer den riktiga styrelseordföranden och så fick han komma in. Då måste du gå. Nej. Synd, jag tycker det låter jäkla bra klipp. Ja, det var ett bra klipp. Vad du gör? Det var så kul att få träffa dig. Detsamma. Vi ses ibland. Hej då. Hej då.